Ja, men du kan ju gissa att vi har fått in många lyssnarfrågor. Nu har vi haft ett långt samtal, du och jag. Men vi ser om vi kan beta av några av de här. Vi kör igång direkt. Hej Alexander. Jag har en fråga gällande dödsångest och hur du ser på döden ur ett filosofiskt perspektiv. Själv har jag haft dödsångest i stort sett hela livet, men sedan mina barn föddes och mina föräldrar blivit äldre har rädslan av att förlora närstående bara blivit värre. Hur kan jag vända denna ångesten? Döden är utgångspunkten för allt. Det är från Hegel och framåt filosofin. Du kan inte hålla på med någonting annat än döden, den yttersta horisonten. Din död är en total död. Det är inte bara din död, det är din världs död. Allting som du har uppfattat och levt med dör med dig när du dör. Så att det är den yttersta horisonten. Jag skulle säga att de som påstår att de går omkring med dödsångest, det har väl alla människor och bör rimligtvis ha. Därför viljan att leva är en dödsångest. Så libido, som det heter, viljan att leva, den är egentligen mortid. Det är alltså dödsdrift, men det är en dödsdrift som vi vänder genom ett förnekande. Vår första impuls när vi föds är att vi vill dö. Vi har haft en nice i 9 månader i ett morfintält. Vi trycks genom en stenhård, äcklig gång ut i absolut kyla, kastas på ett metallfat och det står en elak käring där och håller i oss, även om hon ler. Det är vidrigt. Döden är så vidrig så att den förtränger vi totalt. Den är bortträngt. Alltså vi har inget minne av födseln överhuvudtaget. Vi kan ta det. Och där vänds också, i och med att vi inte kan dö, det finns ingen möjlighet att dö, så vänds det i viljan att leva. Så att egentligen är det så att de människor som lever närmast döden också de som lever fullt ut. Svaret på den här frågan egentligen, istället för att fokusera på en dödsångest, varför fokuserar du inte på din livsångest? Varför vågar du inte leva mer? För om du lever mer, lever du närmare döden och då lever du ut det helt fullt ut. Det är det jobbet som dödsångesten ska göra. Praoa på hospice, eller? Ja, du har förmodligen ett liv där det händer för lite, eller du är för engagerad i andra människor och vågar inte bejaka dina egna drifter och begär. Om du gör det istället så skulle säkert dödsångesten släppa i alla fall. Just det. Vi tar nästa fråga. Jag skulle vilja höra mer om hans besök i Peru hos Chavin-prästerna där han bands fast och fick någon drog för att uppleva vansinne. Ja, jag har varit mycket i Peru med shamaner. Det finns ju 2 olika traditioner där. Det finns Huachuma-traditionerna på höglandet som baseras på Sant Pedro Cactusen och dess innehåll. Och sen finns ju ayahuascan som många känner till idag som man tar i djungeln. De här traditionerna har bara mötts i modern tid. De är ganska kompatibla annars med varandra och väldigt intressant att studera. Så att jag har jobbat där och jag har till slut efter mycket om jag blivit shaman själv. Och det här är då helt legalt i Peru, ska vi kanske lägga till. Det är oerhört intressant. Det intressanta med Chavin-traditionen är att den går tillbaka flera tusen år. Den längsta fredsperioden i historien som dokumenterats var Chavin-perioden i Peru som bara över 800 år utan krig. Och det var nog väldigt mycket präster som styrde, de var väldigt, väldigt höga på kaktus. Det är nog förklaringen till att det var mycket fred. Vad får Alexander att gråta? Oh, gud. Sorg såklart. Död får mig att gråta. Hejlöst. Att förstå att en del av mig dör när någon dör. Eller att förstå att när någonting som var fantastiskt och borde få finnas inte längre finns. Det gråter jag för. Absolut, jag gråter hejlöst då. Jag har inga problem alls om varken känna eller visa mina känslor. Har han funderat på att gå en kurs i aktiv lyssning där han låter andra människor prata till punkt? Vad fan, den här har inte jag sett. Jag älskar att lyssna, men om personer omkring mig säger ointressanta saker så tar jag hellre över. Jag älskar att lyssna, men om folk inte har något intressant att säga så är det bättre att jag fyller utrymmet. Men det här måste jag faktiskt få flika in, för att det är ju lätt att blanda ihop liksom den här karaktären som folk ser av dig utåt med liksom Alex. Jag har ju sett dig i rum där du har sagt typ 1 ord på 4 timmar liksom. Och det är liksom, jag har ju sett dig lyssna jättedjupt. Jag har varit på middag en gång också med Anders Borg och Göran Persson. Jag fick inte en sil i vädret hela kvällen. Out alfa. De 2 krossade mig på den här punkten. Ja, ja. Okay. Anders Borg och Göran Persson pratar ännu mer och ännu vilja än vad jag gör. De är riktigt alfa också. Så det, jag kan absolut sitta och lyssna. Ibland blir jag också tvungen att lyssna. Så du behöver ingen kurs? Nej. Just det. Det här är en förkortad fråga, tror jag. Jag minns kontexten. Det var en person som hörde av sig vars kollega fick sparken
Och officiellt var det på grund av arbetsbrist, men det här är en person som har haft samröre med NMR. Så frågan är, vad tycker de anställda som får sparken för att de är medlemmar i AFA eller NMR? Det är ju jättebra för AFA och NMR i sådana fall. Sparkar man folk på grund av deras politiska åsikter, så kommer ju helt enkelt bara det man sparkar dem för att få ännu mer rekrytering. Men är det inte skillnad här? Är det ju våldsbejakande organisationer? Ja, men utövar de våld på arbetsplatsen? Vad gör du på arbetsplatsen? Om jag går till ett jobb, så är det vad jag gör på det jobbet som är intressant. Det är det jag får betalt för att utföra. Ingenting annat. Så du kan få vara våldsam fotbollshuligan på fritiden? Ja, vi behöver fler våldsamma fotbollshuliganer i Sverige. Vi har för få. Har du gått på här har vi vet du hur tråkigt fotboll är ni med? Alltså, jag tjafsade med Malmö FFs boss där härom veckan om det här också. Att det är så jävla tråkigt fotbollsmatch idag för huliganerna borta. Jag vill ha mer huliganer på fotbollsmatcher. Inte färre. Jag gillar våld. Inget problem med det. Om det är ömsesidigt mellan vuxna människor och de vill slå varandra i huvudet, så får de göra det. Just det, så länge det är ömsesidigt. Kallas kampsport. Ja, det kallas kampsport. Och det är vad huliganer oftast håller på med, så att de kan gott få vara lite huliganer, tycker jag. Våld är okej så länge det är konsentuellt. Ja. Våldskonsent. Det är en rolig sketch. Woke har vi ju pratat om... Varför uttrycker han sig så hårt när han beskriver människor han inte tycker om? Till exempel inlägget om Annie Lööf igår. Det är väl att tala sanning. Det är lika bra att kalla någonting för vad det är. Annie Lööf för mig är en förrädare och en svikare. Hon var en riktigt klassisk liberal från början. Idag är hon bara en maktgalen människa som slänger sig runt och med vad som helst om dina hennes syften. Och jag tycker hennes utspel om att likställa sexköp med våldtäkt, det var det värsta jag någonsin har hört. Speciellt när det kom från Annie Lööf. Jag är ju fruktansvärt besviken på Annie Lööf. Mm. Jag tycker hon har blivit maktgalen, bindgalen, maktgalen. Och jag tror hon saknar Fredrik Federley. Jättemycket. De var ett bra team i alla fall. Han höll igen de här mer tydliga maktambitionerna som Annie hade. Mm. Men han finns inte kvar längre. Jag vet inte vad hon har för rådgivare idag, men hon är uppenbarligen på ett väldigt, väldigt snurrigt ställe just nu. Så då säger jag fascistsvin om henne, för jag tycker att hon är ett fascistsvin. Jag tycker att förstöra en människas liv för att de betalt för sex, alltså uppriktigt bara förstöra av den anledningen, och påstå dessutom att de har legat med trafficking-offer när det är ren lögn, är så vidrigt att det är värre än Hitler och Mussolini. Det är fullt i klass med fascismen, och då är ordet fascistsvin faktiskt motiverat. Det är sant. Jag står för det. Hur ser du på vaccinpass? Jag tycker det är toppen att vacciner existerar. De funkar sådär, men det är bättre att ta vaccinerna än inte ta dem. Jag rekommenderar folk att trycka i så mycket vaccin de kan, eftersom dödligheten sjunker om man tar vacciner och man blir mindre allvarligt sjuk. Sen får man ta en risk om man tar vaccin. Man har ingen aning om vad som händer med kroppen om 20 år, men det är upp till var och en. Jag anser att vaccinerna ska vara frivilliga. Och om det är så att vaccinerna funkar, då skyddar de rimligtvis de som är vaccinerade. Så varför vaccinerade människor rädda för ovaccinerade människor om de nu är vaccinerade? Det är helt orimligt att hålla på med obligatoriska vaccinpass, och framför allt ska vi inte ha någon polisstat. Och det jag ser hända idag när vi får obligatoriska vaccinpass runt om i Europa för alla möjliga institutioner, då är det samlas data om människorna överallt när de visar upp vaccinpassen. Och det tycker jag är riktigt allvarligt. Covid-19 är en sak att bekämpa, men någonting annat jag slåss mot ännu hårdare, det tycker jag ännu värre, så är polisstatens framväxt. Och i spåren efter vad kineserna gjorde och europeerna kopierar idag, håller vi på att få en polisstat i vårt samhälle. Och därför är jag en stark motståndare till obligatoriska vaccinpass i några som helst miljöer. Vad tänker Bard om det, i alla fall för mig, nya uttrycket femcell, female incel, ett substanslöst uttryck att trivialisera incels eller faktiskt framtida samhällsproblem? Ja, men jag trivialiserar gärna både incels och femcells. Jag tycker att människor som inte får ligga är patetiska. Get your shit together. Alltså, vad vore alternativet? Du ska tvinga dig på någon som inte vill ligga med dig. Livet är inte rättvist. Vissa är snygga, vissa är fula. Och är du ful, så jobba på din look i alla fall. Ansträng dig, bli Thomas de Leva, brukar jag alltid säga. Han var aldrig vacker. Men han gjorde åtminstone spännande, visuellt intressant och då fick ligga. Så att det är faktiskt upp till dig som vuxen människa att se till att du är liggbar. Och om du anstränger lite grann, så finns det säkert någon perversion där ute som tänder på dig, även om oddsen är mot dig. Det hoppet brukar inge till killar. Jag tycker incels är fullständigt patetiska, och finns det femcels också, så är det ytterligare en offerkult. Och att gå och tycka sig någon som gör att ingen vill ligga med dig, det är fan ditt eget fel. Skärp dig. Mm.
Det är flera frågor här som vi redan har varit inne på, så jag tänker att jag går vidare. Ja, men hur ser han på Socialdemokraternas nya ledare? Magdalena är en iskall bitch, och det är nog det Socialdemokraterna vill ha och behöver. Så Magdalena är inte primärproblemet. Visserligen så tycker hon beskatta oss hårdare och hårdare och sen stoppa in pengarna i massa institutioner och byråkratier. Så hon är sosse helt enkelt. Men jag skulle säga att Socialdemokraternas stora problem framåt kommer vara konflikten mellan partiets feministiska och muslimska medlemmar. Just det. Jag ser inte att islam och feminist går att kombinera med att någon av sidorna lägger sig från andra. Och jag vet inte, det kan ju mycket vara så. Radikalfeminism är så galen i Sverige redan idag. Så nästa steg i radikalfeminismen kanske är att sätta på sig en burka, en hijab och ligga med muslim och sen har löst problemet. Då kommer Socialdemokraterna hålla ihop om feministerna ger sig och blir muslimer. Men det går inte i längden att ha radikal islam och radikal feminism inom samma parti. Och där tror jag att Socialdemokraternas fall kommer bli den inbyggda schizofrenin inom partiet. Han är ju duktig på att spå framtiden. Vad är Sverige 2025, 2030, 2035? Jag skulle vilja höra Alexanders tankar och reflektioner kring religionsfrihet och extrema religiösa samfund där framförallt barn far illa. Ja, ta en barn far illa som ett eget ämne. Klumpa ihop dem på det sättet, det är bara oschysst. Jag skulle säga att jag kommer åtminstone slåss med... Förlåt, det bara för... vet du vad? Sorry. Det blev förvirrande för att det var jag som läste fel. Det var två olika frågor. Så vi tar dem en i taget. Han är duktig på att spå framtiden. Var är Sverige 2025, 2030, 2035? Det var en första fråga. Ja, nu är jag själv aktivist, så jag kämpar för att Sverige ska gå en viss riktning. Så om vi säger att jag har lite tur då och vi får igenom vad vi vill få igenom, så skulle det fria ordet vara heligt och kunna gå rädda. Vi kanske kan rädda det svenska rättssystemet. Genom att kräva att teknisk bevisföring måste gälla, hellre fria än fälla, ska tillbaka som princip. Det tror jag är oerhört viktigt. Kriminalvården kanske också kan skaffa sig lite appar och bli lite modernare och svara på mejl. Det vore ju bra om poliserna kunde lära sig använda datorer i Sverige, vilket de inte kan, analfabeterna. Så att det är sådana förhoppningar jag har om Sverige. Rent konkret och politiskt tror jag att de riksdagspartier vi har idag kan mycket väl vara korthus allihopa. Vi kommer garanterat se ett par av dem rasa ihop och inte kunna resa sig igen. Och det kommer öppna nya ytor. Själv är jag med i Medborgerlig Samling som ett liberalkonservativt parti, delvis också för att stoppa extremhögern från att sno de rösterna som annars Medborgerlig Samling skulle kunna ta. Så att, jag vill gå in i dialog med de makthavare som redan finns idag och se om vi kan fixa till det landet. Och radikalfeminismen måste ryka, den kan inte vara statsideologi. Vi behöver postfeminismen, vi behöver en fungerande mansrörelse, vi behöver män och kvinnor respektera varandra som jämlikar på riktigt, med lika skyldigheter, lika mycket som de också har lika rättigheter. Och nu till den andra frågan. Jag skulle vilja höra Alexanders tankar och reflektioner kring religionsfrihet å ena sidan och extrema religiösa samfund och sekter där barn, där människor men framförallt barn far illa å andra sidan. Så att vi tar liksom religionsfriheten kontra den här liksom extrema religiösa dragningen och där människor och barn far illa. Ja, det fria ordet är bästa garanten mot de problem som finns där i sådana fall. Så till exempel, jag har ju ägnat mycket tid att förklara för muslimer varför koranbränningar är bra för dem. Det jag kommer göra under 2022 är att jag kommer ställa mig på försvar att man eldar upp regnbågsflaggor. Det är nästa grej. Nu är det dags att lära HBT-människorna att det är bra att regnbågsflaggan får brinna. Det är också en trycksak. Trycksaker måste få brinna i ett civiliserat samhälle. Vi måste öppna upp allting. Jag vill att sådana här brottsrubriceringar som hets mot folkgrupp ska skrotas helt och hållet. Våra känslor är vi aldrig ansvariga för. Hatbrott är en jättekonstig brottsrubricering. Det är vad du gör med brottet, inte hur du kände inför det. Ett brott blir inte värre för att du känner på ett visst sätt. Känslorna måste bort i juridiken helt och hållet. Vad du känner inför någonting ska inte påverka det straff som du får eller utgången av en rättegång överhuvudtaget. Så vi måste få bort hatbrottsrubriceringen. Det är där delvis som svenska juridiken går åt skogen. Så sådana saker kommer jag slåss för. Jag kommer nog vara med eller heja på när det eldas regnbågsflaggor framöver, eftersom jag redan har hejat på när man eldar upp koraner. Och man får gärna elda upp Bard och Söderqvists böcker också. Det fria ordet är oerhört viktigt i samhället. Det öppna samhället måste vi slåss för, det måste behållas. Och nu kommer de totalitära krafterna från vänstern och är ofta väldigt gröna, och de måste också bekämpas. Ja, men vi tar sista frågan här. Det får bli den avslutande. Varför bor han kvar i Sverige?
Sverige är toppenland att stanna i, för här får man slåss. Och det finns en stridstupp med som gillar att ta striderna. Det finns otroligt mycket sjuka, konstiga saker i det landet. Fascinerande mycket galenskap. Så att det är ungefär som att fråga en psykiatriker varför jag jobbar på mentalsjukhus. Jag känner mig själv friskare och sundare med att vara ett så galet land som Sverige är idag. Men där finns också sånt som du liksom tycker om och som du vill se mer av. Alltså att, vad är det du gillar med Sverige? Jag älskar Norrland. Men norr om Sundsvall tappar politikerna och polisen och militären alla kontrollen över svenskarna om man gör vad man vill. Jag åker helt enkelt 50 mil norr från Stockholm, där känner jag mig fri. Mm. Och den friheten upplever inte jag i Stockholm eller Mälardalen överhuvudtaget. Men den finns inom Sveriges gränser, den finns i Norrland. Ja, det är dit alla libertarianer kommer fly, eller? Ja, jag ska bygga kloster nu och sådana saker. Så det blir kloster med övervakningskameror och gated communities och det också. Men jag tror att man bygger sin egen sfär idag som man känner sig skyddad och säker i. När samhället blir osäkert runt omkring dig och inte längre har kontroll över sig självt, så måste man kanske skaffa sin egen zon där man känner tryggheten som man letar efter. Vi kommer se en explosion av gated communities i Sverige. De kommer byggas överallt. Och man kommer betala dyrt för att ha vakter och skyddsgrejer och kameror och sånt där runt sina hus i Sverige. Det kommer garanterat se, eftersom vi inte har kontroll över kriminaliteten i Sverige. Alltså. Den är galopperande. Och det är inga av dagens politiker som är trovärda att kunna bekämpa den heller. Sverigedemokraterna klagar på dem, de har ingen plan för att de ska hantera den. Och de andra partierna stoppar bara i huvudet i sanden. Det skulle jag säga är en ganska rimlig förutsägelse. Sen är det en sak till. Det finns ju en vag dialektisk förhoppning i det här. Det vill säga att där galenskapen har gått som längst kanske också vändningen kan komma. Jag tror på fullt allvar att det är mycket möjligt att postfeminismen händer först i Sverige. Och att nästa svenska tjej som blir världskändis inte är Greta Thunberg som klimathetsar, utan att istället är en postfeministisk tjej som säger att vi lyckades, feminismen vann, det kriget är över. Nu har män och kvinnor sunda relationer till varandra och kvinnor har lika stora chanser som män att lyckas med det de vill göra i livet. Och kvinnor väljer andra livsstilsval än vad män gör och det är okej. Okay. Alltså, när postfeminismen slår igenom kan det mycket väl vara Sverige som lägger grunden för det. Det skulle jag tycka var jättehäftigt. Perfekt avslutning. Vi tar den där. Tack! Toppen. Tja.